Här på Värnamo folkhögskola så har vi 5 olika kurser. Och då är det allmän linje, vi har baslinjen, och vi har behandlingspedagogutbildning, och vi har fritidsledarutbildning, och vi har textilakademin. Och vi har också en stor internatavdelning här där folk kan få bo. Vi vill kunna ta emot alla elever och skapa en individuell studieplan för dem utifrån deras speciella behov. Jag heter Malin och går på textilakademin här i Värnamo. Och nu har vi modevisning till helgen, fredag och lördag. Så nu sitter vi i sista minut och bara försöker få allt färdigt. Så idag ska vi fixa catwalken och allt det praktiska inför genrep och allt. Jag heter Inge Pettersson och jag jobbar på textilakademin som lärare i mönsterkonstruktion och sömnad. Vår styrka är ju just en väldigt bra grundutbildning. För på många, många skolor måste man ha en grundutbildning innan man kommer in. Så det krävs, och många säger, har man gått på Värnamo folkhögskola så räcker det. För man vet, då vet de vad de får på fötterna. Jag heter Isabelle Hall, går fritidsledarutbildningen första året här på Värnamo folkhögskola. Det är bra upplägg. Man varvar lite teori och praktik med äventyrsveckor och mycket praktiska grejer, man får prova på saker med mycket diskussioner och man lär sig av varandra väldigt mycket. Den allmänna linjen det är att elever går här och läser sina gymnasiebehörigheter framförallt. Man kan läsa olika ämnen som svenska, engelska, samhälle och med mera. Och sen samtidigt så har man en profil då, som man inriktar sig på. De profilerna vi har här är barn och ungdom, elevpersonlig assistent, konst och form, idrott och friskvård och turism över dem. Det var lite så här kämpigt att flytta hemifrån första gången, men stämningen här, lärarna är jättebra. Men det är en familjekänsla liksom. Alla känner ju alla och alla hälsar ju nästan bara alla också. Så det tyckte jag, ja, det är jättebra.